Tjena på er, kära fans. Nu är jag på Liseberg. Ja. Ska jag åka och börja med hangtangen här. Ja. Sen börjar man hangtangen. Den finns på. Ser du han som det gör med det? Jag vet inte hur det gör med det. Jag vet inte hur det gör med det. Thank you.
formuliyette yaşıyor gitti. Spor şeyi gitti. آویزون مونده همینجور یاری نکس فرام های نره آشون همینجور آویزون رو هوا نه دلیم زود تا بودی ها Sen bir yoktu yapayım diye. Ya şimdi ay okçe hangi hayi hangi hayi hayi okçe tamam. Yok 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 y
Ben vakti kurdum.21万，没有这种的。哦，也在吧，也不是。好，不知道。
Snart är du välkommen ner till vår hemliga värld under landet. Klart sommaren 2020. Ja, alltså nästa sommar kommer detta att vara klart. Då ska man åka i kaninernas hemliga värld under. Hej på er, ja, nu har jag varit på Tom och ätit jättegoda köttbullar. Tack. Jättegoda var det. Ska jag kolla lite med kolorna? Ska jag åka valkyr också? Ja, ska jag åka valkyr.
Thank you.
som tyre. Två gånger. Och så har jag skannat en gång i den här cykelsnöran. Så jag har gjort. Det har jag gjort. Det är gasterna. Där står ju gasterna också. Nu är jag ung. Hallå. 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 Hej hej. Hej hej. Oj, oj, oj. Hon har vatten på sig. You know.
Oj, på någon vatten kommer det här. Oj. Oj, oj, oj. Oj, nu regnar det på. Så handlar det bara regnet nu. Oj, får de också vatten på sig. Nu har jag gått till spöhotellet Gasten här. Nu är jag på väg ut. Titta, vi var ett buffa nu och får du som ska spela ikväll. Titta, det är fint. Så det är Light Buffalo som ska spela kväll. Här på mina nya scen. Ja, nu är jag på väg ut här. Ja, så nu är jag på väg. Ska jag åka hem. Tack så mycket. Ja. Tack så dagarna tycker jag ungefär har. Det är 2 veckor sedan vi har.
Så nu är jag på väg. Titta. Vad tyra du åker om. Ja, och jag på väg hem. Och då kör jag vänner och främst. Då är jag på väg hem. Oj, någon sån. Fick så snyggt. Ja, nu är jag på väg ut. Får så bra gott folk. Ja. Det är bra. Ni ser vad mycket folk har varit. Ser vad folk har varit. Ja. Ja, ni får så bra gott folk. Och ni har lite sköna vackert. Blomma i den här. Kolla. Har en bra gott folk. Ja. Så. Fast gillar mina jobb. Tack.